Hejsan! Välkomna till en ny lektion. Lär dig svenska med ljudbok. Jag läser ljudboken Solägget som är skriven av författaren Elsa Beskow. Glöm inte att sätta på undertexter för den här filmen. Det finns många olika språk som du kan välja. Elsa Beskow var en känd svensk författare och illustratör. Illustratör betyder att man är duktig på att rita fina bilder. Som levde mellan 1874 och 1953. Elsa Beskows böcker är bra att läsa för alla som är nya i Sverige. Eftersom de inte bara erbjuder en inblick i den svenska kulturen och naturen, utan också en fantastisk möjlighet att lära sig det svenska språket. Beskows sagor är ofta enkla och lättförståeliga, vilket gör dem till utmärkta verktyg för språkinlärning. Dessutom kan de vackra illustrationerna hjälpa till att förmedla historierna även för dem som inte är helt bekanta med svenska språket. Den här boken heter Solägget och det finns undertexter på många olika språk. Boken är uppläst av Mikael och är ett bra sätt att lära sig många nya ord och träna på hörförståelse och läsförståelse. Före du börjar lyssna, slå på undertexter så kan du få text på ditt hemspråk samtidigt som jag läser. Om du vill träna på ordlistan innan du lyssnar på boken så hittar du den i slutet av filmen. Du kan lyssna på ljudboken när du ska sova, när du lagar mat eller städar eller sitter på bussen eller tåget eller med papper och penna för att studera 100%. Man kan träna på många olika sätt. I boken används ordet de och de betyder dom, alltså personliga pronomen dom. Det var en gång en liten älva som bodde i ett ihåligt träd i skogen. Hon tyckte så mycket om att dansa. Om våren dansade hon välkommen kära soldansen. Om hösten dansade hon virvla gula lövdansen. Och om vintern fallvita snödansen. Tills hon blev så sömnig att hon kröp in i sitt träd och somnade. Men på sommaren fanns det så mycket roligt att springa omkring och titta på i skogen. Så då blev det inte lika ofta för älvan att dansa. Älvan var så god vän med alla småfåglarna i skogen. Så fort hon såg ett litet ägg som hade ramlat ur boet ner i mossan, skyndade hon sig och klättrade upp med det till fågelmamman. Därför tyckte småfåglarna så mycket om henne och sjöng sina allra vackraste visor för henne. En dag när älvan var på upptäcktsfärd i skogen fick hon se något stort, gult, runt som låg i mossan. Oj, ett sånt stort ägg,
tänkte hon. Var i all världen har det kommit ifrån? Hon tittade rakt upp och fick se ett ljust hål i molnen alldeles ovanför. Nu förstår jag, tänkte hon. Stackars solen har tappat sitt ägg och kan inte hitta det för att molnen är i vägen. Och så sprang Elvan fort. Fort för att berätta den stora nyheten för sin vän Kotte. Kotte var en mycket retsam pojke. Han låg på magen på en gren och när han fick se Elvan kastade han en tallkotte på henne så hon trillade omkull. Du är en riktigt stygg gosse, sa Elvan förträtad. Om du gör så någon mer gång så talar jag om det för Krokrot. Gamle Krokrot var skogens vaktaretomte och han var den enda som Kotte var rädd för. Det är fegt och skvallra, det är fegt och skvallra, ropade Kotte. Ja, därför gör jag det inte heller, sa Elvan. Men min hemlighet får du inte veta. Pytt vad du fick. Och så sprang Elvan därifrån. Men Kotte hoppade hastigt ner ur trädet för att följa efter. Och han tog med sig sin vassa träpigg och sitt gräsrör för att kunna bjuda Elvan på färsk björksaft så hon skulle bli god vän med honom igen. Men egentligen fick han inte borra i björkarna för det hade Krokrot förbjudit. Elvan sprang rakt ner till glada grodan som bodde vid tjärnen. Hon hette så för att hon skrattade åt allting. Och hon hade en liten servering som också kallades glada grodan. Där satt en snigel och en ödla och åt sin lunch. Och glada grodans vän, den ledsna grodan, satt just och väntade på att bli serverad när den lilla Elvan kom springande. Ska det vara färsk löjrom eller hackad nate, lilla Elva? Sa glada grodan vänligt. Eller kanske du hellre vill ha grodbladsfrön? Nej tack, jag är alldeles stoppmätt, för jag åt ett helt harsyreblad i morse, sa Elvan. Men jag har en stor nyhet att berätta. Kan ni tänka er? Solen har värpt ett ägg som har ramlat ner mitt i skogen. Det tyckte glada grodan lät så löjligt att han gav sig till och skratta så han nästan kiknade. Och den ledsna grodan måste bulta henne i ryggen. Men Elvan sprang före för att visa vägen till solägget. Och alla de andra följde efter. Kotte kom också ifatt dem och hans vän Kurre. Och alla var de väldigt nyfikna på solägget. De blev också något till förvånade när de fick se det. Tänk om det kläcks ur snart och vi får en egen sol som skiner jämt här i skogen, sa Elvan. Det vore just snyggt, sa ugglan och tittade fram ur granen. Då. Då flyttar jag. Det är förstås eld inne i det, sa Kotte, för solen har ju eld inne i sig.
Vad är det för folksamling här? Frågade gamla Krokrot. Han kom klivande så fort han kunde och stötte med sin käpp. Det är ett solägg, skrek Kotte. Snart råkar skogen i brand, sa ugglan. Det måste vi ögonblickligen förhindra, sa Krokrot. Det är bäst att kläck, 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 sa glada grodan. Hon tänkte säga, det är bäst att kläcka ute i vattnet, men i detsamma kom hon att tänka på hur solungen skulle fräsa när den kläcktes ut i vattnet. Och därför skrattade hon så mycket hon orkade. Ingenting att flina åt, sa Krokrot barskt. Ta i, alle man, så rullar vi ägget ner till vattnet. Men skalet är ju inte varmt alls, sa ödlan och nosade på det. Hurra! Det är inget solägg, det är en fotboll, skrek Kotte och gav den en spark. Du får inte sparka mitt solägg. Du kan skada den lilla solungen, ropade älvan. Men Krokrot hade redan tagit Kotte i örat. Rör du solägget en gång till så får du krypa i kurran, sa han. I detsamma bet ekorren en bit av skalet på solägget och skuttade upp i trädet med det. Fy, sa han och spottade, det är ju alldeles beskt. Akta mitt solägg, ropade älvan förtvivlad. Det hörde den lilla bofinken och kom flygande. Ack, kära ni, inte är det ett solägg, sa han. Det är en slags solfrukt som kallas apelsin. Jag har sett många 100 såna där hänga på träden där nere i sollandet, där jag bor om vintern. De hänger tätt som kottar på träna och de har en mycket god saft in i sig. Har de saft in i sig? Ropade Kotte. Och vips smög han sig bakom det gula klotet och gjorde hål med sin träpigg och stack in sitt gräsrör och sög. Oj, så gott, sa han och smackade. Aldrig förr har jag känt så gott. Vad tar du dig till? Röt Krokrot. Men Kotte skyndade sig bjuda Krokrot och smaka. Och så skaffade han gräsrör åt alla de andra. Och rätt som det var stod de där allesammans och sög och sa, oj så gott. Den som fick minst var glada grodan, för Kotte kittlade henne i sidan så hon fick saften i vrångstrupen. Men när hon hustat ut sa hon, hör du lilla älva, du ska få gratis bespisning hos mig hela året om jag får överta den här safttunnan till min servering. Just då kom den stora glupska kråkan flygande. Och han flaxade med vingarna och kraxade och skrämde bort allesammans. Sen högg han klorna i apelsinen och flög med den till sitt bo. Alla kråkungarna grapade och ville ha med. Men glupska kråkan var så snål så han slukade hela apelsinen i ett tag och den fastnade i halsen så att han nära på
kvävdes. Och efteråt fick han så ont i halsen så han måste gå med omslag hela sommaren och kunde aldrig kraxa mer. Det var väl rätt åt glupska kråkan. Men lilla Elvan grät för att kråkan tagit hennes solfrukt från henne. Gråt inte, lilla Elva, sa trasten. Du ska få följa med mig i höst till sollandet, där alla de vackra solfrukterna hänger på träden. Du är så lätt så du kan gott rida på min rygg. När Elvan hörde det blev hon så glad att hon dansade runt i hela skogen och sjöng: Jag får resa till sollandet, jag får resa till sollandet. Och när hösten kom följde Elvan med trasten till sollandet. Där springer hon nu omkring, så lycklig i solskenet. Och hon är nära på lika god vän med fjärilarna där nere som med dem här hemma i hennes egen skog. Blir hon hungrig så sticker hon bara sitt gräsrör in i en av de stora söta solfrukterna och dricker. Men citronerna dricker hon aldrig ur, för de är alldeles för sura, tycker hon. Ifall du någon gång i vinter skulle råka få en apelsin som är lite torr, så ska du inte bli ledsen. För tänk om det är just den apelsinen som Elvan sugit lite saft ur. Det var väl bara lustigt. Men fast Elvan har så roligt där nere, så säger hon ändå varenda dag till solen: Kära sol, skynda dig och lysa där hemma i skogen, så det snart blir vår. För till våren tänker Elvan följa med trasten hem till sin skog igen. Det har hon lovat, för sipporna vågar sig inte fram om hon inte dansar Välkommen kära sol-dansen för dem. Och Krokrot och Kotte, de längtar så att Elvan ska komma igen. Gång på gång går de och tittar efter om trasten syns till. Och Krokrot säger till Kotte: Du är en dumbom, Kotte. Det kan du väl begripa, att trasten inte kan komma flygande mitt i vintern. Men Krokrot kan inte låta bli att titta efter Elvan, han också, fast det ligger snö på marken. Och när hon äntligen kommer, då blir de så glada. Ja, då blir de så glada så hela skogen stupar kullerbytta. Men tänk att hela den här historien kom sig bara av att en pojke som heter Lasse tappade sin stora apelsin i skogen när han var ute en gång i somras för att leta smultron. Ordlista: 1 ägg, 1 11, ihålig, sömnig, krypa, ramla, 1 bo, 1 mossa, klättra, 1 visa, upptäcktsfärd, stackars, rätsam, 1 gren, 1 tallkotte, trilla, stygg, fegt, 1 gosse,
skvallra, en hemlighet, hastigt, vass, färsk, borra, förbjuda, en servering, servera, löjrom, värpa, kikna, bulta i ryggen, nyfiken, kläcka, en gran, en folksamling, förhindra, en brand, fräsa, flina, nosa, bita, ett skal, en koltrast, spotta, besk, förtvivlad, smacka, suga, kittla, vrångstrupen, bespisning, glupsk, flaxa, skrämma, hugga, en klo, gapa, snål, sluka, rida, ett rör av gräs, sticka, sura frukter, söta frukter, torr, en saft, lustigt, en vitsippa, gång på gång, begripa, stupa, en kullerbytta, ett smultron. Så, lyssna gärna många gånger när du ska lägga dig, när du städar, lagar mat, åker buss. Träna, lyssna. Tack för mig. Hej.